Okej, det är dags. Välkomna tillbaka. Nu befinner vi oss äntligen på hemmaplan. En jättetrevlig video. Tjo. Jag satt jävlar, han vänder sig. Han vänder sig igen, ja. Jättesöt. Ja, sådär hörni, välkomna tillbaka till en helt ny video. Idag har vi min underbara gäst som är lite solkysst, kan man ju lugnt säga. Solkysst, det är så här mörkt för att jag aldrig har sett dig. Nej men chilla. Jag lovar. Det för sig, jag har varit mycket utomlands, det är därför. Ja, det, nu är det annan nivå faktiskt. Riktigt bra. Så nu vi ska åka med morsan och bada lite. Jag ska filma. Hon kommer att slå oss på huvudet, hon har väntat. Nu tycker jag är gangster, bror, jag har fått det från henne. Kom fan, hon står och väntar, nu hon blev lack och såg en film om hon började gå. Ska du köra eller? Ska du köra? Vad jag ber dig, kör! Jo! Blir du nervös när vi är med bara? Ska du drifta lite sådär? Ja, okej. Ja. Säg då. Fan, nu är det gangsta party som vi ska lyssna på. Nej, vi har lämnat det där bakom oss. Nu är det riktig musik, UK. Baby, can I vibe with you? Det är parkeringen. Ja, men Fajro kan lägga fel. För er som inte har läget också, så befinner vi oss i Västerås idag. Vi ska besöka kusinernas kiosk i, vad heter det, Lagastrand, va? Ja, exakt. I Lagastrand. Så att vi ska gå dit, ta det lite lugnt, njuta lite sol. Sen är det kväll, Sverige-match. Heja Sverige, flaggan i topp. Germani. Ja, Germani ska vi se också. Så att vi ska kolla den hemma hos henne. Men nu blir det lite sol och bad och njut. Och så här ser det ut här. Det här är typ ett plats där alla sitter och hänger där. Och sen här är lite kiosk, lite toalett. Sen lite bad lite längre fram och sådär. Här kan vi lägga till att det är lite skilla kusina. Egen badkar också. Och så här ser det ut. Havet här. Det är så. Här har vi några sköna grabbar som ville vinka. TikTok-kändisar. Ja, kom, var med på videon. Ja. Det är till YouTube, är ni redo eller? Ja. Okej, berätta, vad heter ni? Jag heter August. August? Viktor. Vilfred. Får man smaka lite glass eller? Nej. Nej? Det kan vara. Ja, men då, du får inte vara med på YouTube. Nej, då, du får gå bra. Bort här. Ni får vara med killar. Nej, skojar. Ja, man får smaka. Nej, nej, killar. Det är bra. Okej, det var kul hörni. Har ni någon hälsning eller? Ja. Hälsa till några familjemedlemmar, någon skön hälsning sådär. Shouta till min moder, den där. Shouta till den. Heja Sverige. Hej Sverige, precis vad vi har ikväll. Lycka till Sverige. Jag står här idag med, vad heter du? Hussein. Han ska visa sin sköna stil idag. Dripshake, vad börjar vi med? Toppen. Hugo Boss väska, Relax Lunch tofflor och Adidas och en Gucci caps. Gucci. Vart är länkarna då? Du börjar prata om länkar för hur mycket? Jag lånar ju dem nu. Har jag lånat mina? Du kommer naken. Du har inte ens några på dig, kompis. Du får steppa upp det nästa video, okej? Okay? Han säger låna. Ja. Okej, vi sitter dina. Okej, jag har på mig hans länkar nu. Skitsköna, jag fick låna dem. Snäll som fan. Bästa Hussein, stilen. Vad heter du på Instagram? Amir Hussein. In och följ honom. Men i lägen etta. Ja, en etta Hussein. Det är alltid först. Nummer ett. Stilen. Ni hittade honom också i vems video var det? Mackies musikvideo, den kommer snart. Ja, den är inte ute än. Nej, men den kommer snart. Är det sommarbanger eller? Ja, det är det. Sommarbanger. Kvalitet. Säg till dem, kvalitet. Fan, har ni solat mycket eller? Vi. Ja. Är ni syskon? Ja. Samma pigment. Det finns ju Mellanöstern som är blimörka. Det var ju ny kurde eller? Ja. Det finns ju.
Ja. Riktigt sommarkysst. Snyggingar. Black kurda. Ja, precis. Berätta, han har en skön 450 här. Han brukar köra en kava. Berätta lite mer om den då. Ja, det är så. Den är jävligt snabb liksom. Ja. Vad brukar du köra i Bäckby eller? Nej. Vad kör du i stan? Det där stoppar snuten på en gång. Ja. Där, jag blev stoppad på snuten. Jag gjorde det en gång. Och du blev stoppad? Ja. Kan du köra en cross? Ja. Vem har lärt dig? Jag lär mig själv. Hur många växlar har du? Som jag har sagt, ja. När det står i min Insta Amir Hussein, det betyder alltid att jag är den etta som lär mig. It's the one and only Digo Double G. Ja, ska vi ta det? Vad tog du? Fan vad gott. Man, vill du ha det? Ja, jag vill smaka. Ja. Slice time. Så här vill vi grejer alltså. En passionsmango smak. Oj, oj, oj. Seriöst. Hörrni, nu klockan är 6, vi ska börja röra oss hemåt, svettiga som fan, och se lite Tyskland match, fixa oss. Ja, vi ska börja med Tysklands match när det är klockan 6, och sen så ska vi bli snygga och gå in mot stan och kolla Sverige. Vad är det? Okej, så vi kom hem och planen är nu vi ska mangla lite dolma för svennarna där ute. Ni vet troligtvis inte vad det är med alla blara där ute. Ni känner nog igen det här. Så att vi ska hugga in nu, chilla lite, sen ska vi börja gå och kolla Sverige-matchen. In med bollen i mål! In med bollen i mål! Officiella supporters. Jag har tappat, de ska ju spela på fina. Mamma, har du en gul crunch? Oh my god, hennes käft. Herregud. Nu är vi dressade. Sverige spelar emot Ukraina. Shit, jag tappar helt. Sverige möter Ukraina nu, så att ni kommer ju veta hur det har gått när resultaten har kommit. Men vi vet ju inte hur det har gått, så att det här blir ju jävligt spännande. Så vi ska börja röra oss inåt vid vad heter det? Allstars. Allstars ska vi kolla på den. Vi kommer möta upp Vicky också. Kanske Lucy, Juditas lillebror kommer också, men tveksamt. Vad ska jag, vitt eller svart? Och så blir jag så sliten nu. Åh herregud, jag måste fylla på lite nu. Men alltså jag ser så jävla sliten. Spackelmackel. Vad tror du att det blir idag? Alltså jag hoppas in lite på svensk vis. Så vi kan gå vidare och jamma England. Jam. Vi ska jamma England. Jag gillar inte England-grabbarna, men de slog ut mitt andra sekund. Ja, hon är ju på Tyskland. Alltså andra team. Ja, det är hennes andra lag. Hon är halvt tysk access. Så att, hon är ju på dem, men eftersom engelsmännen slog ut dem nyss hoppas vi nu på Sverige. Sista hoppet och sen skickar vi hem engelsmännen. Ni svarar inte ens. Vilka skulle, Lucci och... Lillebrorsan kanske ska komma också. Vi får se, vi är i alla fall kittade, vi ska börja röra oss mot stan. Lucy. Kolla, han är skitsnygg, hennes lillebror. Hur gammal är han, 16? Ja, men två till, perfekt. Ja, men vi är på väg nu, så vi är där om typ 15 minuter. Perfekt, tackar, tack. Kolla snyggingen. Alla tjejer som är plus 16 kan höra av, nej 15, 14 också. Vad är yngsta du kan ha för då, Lucy? Han har brud, okej. Ta bort, ingen kan ha för, han är tagen va? Jag vet han att vi bor. Nu ska vi upp till något palats här uppe. Giuliano har ju koll här uppe. Det är jävla palats. Enligt dig beskrev du det palats, och det ser ut som ett palats. Alla andra kan gå hem, ciao. Nej, vi skickar ut er nästa omgång. Sverige vinner, vi skickar er fint nästa gång! See you next round! Här vi sitter och dippar oss lite, grabbarna där borta, Vicky är här. Så nu finns det en till Tadek som ska slakta, så att undra vad folk vill vänta på matchen. Klockan är, vad är klockan? 49, 11 minuter kvar till matchstart. Sverige, Ukraina tryckte precis in 1-0 målet.
Vi får se, nu är de i 28 minuten vattenpaus. Vi knäcker samtliga, för att hälla ut den här drickan och gå härifrån. 30 minuter har gått, vi får se. Det är ändå lång tid kvar, men det är inte ultimat start. De har legat på bra, men det är ingen bra start direkt. Så vi ser hur det här fortsätter. Vi var alla Forsberg. Han tryckte in den fint. Var typ hastig. Stötte jag in den, men tjejer, ja, det var så skönt. Första skottet. Ja just det, ja det gör vi. Så nu ska vi i alla fall börja rulla hemåt, eftersom det stänger ju 22:30, så vi kan inte se klar matchen. Vi måste ju gå. Att de inte är undantag bara idag. Sverige spelar, det är sjukt. Men let's go Los Swedes. Proppa lite med skruv. Han satt en skruv, var där, han hade satt sitt i den. Oj, stolpen. Aj. Skandal, jag finner inga ord. En minut innan, jag har inte mycket att säga, alltså det... Kasta in hatten idag, det är för jävligt alltså. Jag känner att vi avslutar den här vloggen här. Det, nu sjönk man som en sten. 2-1 till Ukraina. Det är inte kul det här alltså. Det är inte det. Alltså det. Nu ska jag tvätta av det här och av med tröjan och gå och lägga mig. Så att ni, om ni tyckte det var kul att hänga med, klicka prenumerera, klicka like för min ledsna dag idag. Tack och hej.